Hej! Inför det här eventet så satt jag och gjorde lite research. Jag såg då att WHO säger att det är ungefär över en, en miljard människor runt om i världen som har ett eller flera funktionshinder. Jag som själv är gammal e-handlare såg ju direkt en, en möjlighet att nå ut till de här. För Det är nämligen så att sju av tio eh, funktionshindrade uppger att de överger sina köp på grund av att e-handeln inte är till, tillgängligt anpassad. Vi såg ju lite exempel här tidigare på tabbarna. Hundra eh, tabbknappar för att man ska komma igenom. I e e-handel pratar vi om att man vill ha nära till köpet eh, och det är ju givetvis en sån eh, problem som, som uppstår på, på sajten och kanske en anledning till att de här potentiella kunderna överger sina köp. Då. Um, det här är ju någonting som uh, tillgänglighetsdirektivet ska försöka åtgärda um, och uh, det är lite det som vi ska prata om idag. Jag heter Marcus Kindbom och med mig har jag Caroline Lindström och jag är frontend-utvecklare och jag är affärsutvecklare på Askås. Um, vi, vi, Askås är en e-handelsplattform och, eh, vi kommer prata om hur vår plattform har förberett eh, oss själva för att eh, möta det här direktivet. Då. Eh, ASKO som e-handelsplattform eh, har ganska många välkända och etablerade varumärken runt, runt om i Sverige. Och, och Vi ser det lite som, som vårt ansvar eh, som plattform att vi ska kunna Eh, möjliggöra för, för de här e-handlarna att följa olika lagar, direktiv regler som kommer. Eh, och det här gäller ju givetvis också eh, tillgänglighetsdirektivet. Eh, det är inte jag experten på, eh, utan det är Caroline eh, som har jobbat med det här hos oss och eh, varit en otroligt viktig pusselbit i i vårt interna arbete, eh, hur vi har förberett. Så därför så ställer jag frågan till dig, Caroline. Hur, eh, hur tror du att eh, svenska e-handlare, eller våra e-handlare kommer att påverkas av, av det här direktivet? Eh, ja, som ni redan förstått så är det ju många som inte kan genomföra köp idag. Och anledningarna kan vara väldigt varierade. Eh, som vi redan tagit upp då, eh, många texter är oläsbara för människor. Man kan inte ta till sig informationen på sidan och då går det inte att genomföra några köp. För vissa människor då tar man sig inte förbi en viss knapp eller en viss ruta. Att man fastnar i flödet och kommer inte vidare. Och för vissa så kan det vara så enkelt som att det fungerar inte på deras telefon eller med deras tekniska hjälpmedel. Att problemet blir tekniken. Och det som är det kluriga här då är att det finns många olika typer utav människor och så många olika typer utav problem. Så det är svårt att lista en enkel eh, En rad grejer att göra för att lyckas nå tillgänglighet. Så eh, Som vi redan pratat om eh, det, Man kan sitta och anpassa koden otroligt mycket och göra massa tillgänglighetsanpassningar i den. Att den ska bli så tillgänglig som möjligt. Men om man sedan lämnar över koden till de här webbredaktörerna eller skribenterna och de inte har en aning om vad de ska göra för att hålla det tillgängligt då kommer inte butiken bli tillgänglig ändå. Så det är väldigt beroende utav att alla på ens företag är med på den här resan och lär sig tillgänglighet och tänker på det när de jobbar. Vi har kikat på V3C och hur de delar in ett tillgängligt projekt i olika delar. Och de har fyra steg kan man säga i den här processen utav att jobba med tillgänglighet. Initiera, planera, implementera och upprätthålla. Jag tror att väldigt många tänker väldigt mycket på de tre första stegen och tänker på vad de ska göra och glömmer bort det fjärde, att upprätthålla. Och det är det som jag tror är väldigt viktigt också att ta med sig härifrån idag, är att man ska inte bara tänka på de tre första och missa det stora, det hela. För om man inte har klurat ut hur man upprätthåller tillgängligheten också, efter man fått den på plats, ja men då kommer det falla mellan stolarna efter ett tag. Och sanningen är ju att många utav våra kollegor slutar och börjar på nya jobb, och när folk slutar, ja men då kanske kunskap tappas. Så det är viktigt att man skapar en tillgänglig kultur på hela sitt företag. Så att den här tillgängligheten lever vidare även efter att man själv har slutat. Så, <laughs> om vi ska gå till hos då. När vi började vårt tillgänglighetsprojekt så ställdes vi genast inför den stora frågan. Ska vi bygga nytt eller renovera? Vi är ju ett företag som grundades 1997. Så vi har ju några år på nacken. <laughs> och eh, vi har skrivit mycket kod genom åren, och eh, vi har ändå försökt skriva kod utav så pass hög kvalitet, och, och tänka hållbart och tänka framåt, så att koden ska kunna leva länge, men det innebar ju också nu när den här lagen kom, att vi har över 20 år utav kod vi måste tillgänglighetsanpassa, det blir ju en ganska stor skala på det hela, <laughs> så eh, vi vägde för och emot. Så här ska vi Bygga nytt, ta bort allt vi har och, och börja på ny kula. Eller ska vi renovera? Och denna gång kom vi fram till att vi renoverar. För vi tror inte vi hinner att bygga om allting till 2025 annars. Så vad var det första vi gjorde då? Jo, en förstudie. Vi kände att vi kan inte bara hoppa in i utvecklingen direkt. Utan vi måste ju faktiskt ta reda på vad, vad ska vi ens göra för någonting. Um, den här förstudien hade tre ingående delar. Vi hade internutbildningar på företaget. Vi på fronten satte oss ner och hade en workshop och snackade om tillgängligheten. Då. De på marknadsavdelningen fick en utbild ett utbildningspass, fick lära sig lite ord och termer så man ska kunna börja diskutera de här sakerna. Efter det gjorde vi en analys utav plattformen, vad som finns i den, vad som fattas. Och den sista grejen var den här priolistan och den gick det in väldigt mycket arbete i i och med att vi har en så stor plattform och så mycket kod. Alltså Vi kunde ju inte bara ta allt och göra det tillgängligt hur som helst. Och det är också frågan om hur tillgängligt är tillgängligt nog? Så vi kände att vi måste definiera vad ska vi göra och hur tillgängligt ska det vara? Så det vi gjorde var att vi klurade på, okej, okay, vi har ju hur mycket funktioner som helst egentligen, men alla använder ju olika grejer. Så eh, vi bestämde oss för det här typiska flödet en vanlig kund går igenom när man ska genomföra ett köp. Det här man behöver göra för att kunna faktiskt få hem ett paket i postlådan. Det måste vara våran, våran prio. Så vi delar ner det här flödet i olika steg. Man måste kunna acceptera kakor på sidan till exempel. Använda huvudmenyn, lägga något i varukorgen, gå till kassan och så vidare. Så de funktionerna, de kärnfunktionerna fick bli vadet. Och när det gällde graden utav tillgänglighet, hur tillgängligt ska det vara? Då tittade vi på det här WCAG som vi redan snackat om idag. Att eh, vi hittar inte på våra egna definitioner utav vad som är tillgängligt utan vi tittar på eh, etablerade riktlinjer för hur man ska koda tillgängligt, tänka tillgängligt på webben. När vi hade gjort allt detta då, ja men då visste vi vad vi skulle göra och vad planen var. Och då kunde vi hoppa in i utveckling i plattformen. En av de sakerna vi gjorde som exempel var att, om ja en jag snackar här varukorgar och sådant. Vi har en varukorg idag som, den poppar upp som en ruta innan man kommer till kassan. Och denna är helt skriven i skript idag. Och det säger kanske inte er så mycket. Men vad det innebar i verkligheten då var att man bara kunde komma åt den här för att man hade en mus och kunde klicka sig in. Så vi lade ner mycket tid på att anpassa det här skriptet så att man skulle kunna använda tangentbordet, ta sig in i varukorgen, kunna öka antalet produkter, se summeringen och ta sig vidare till kassan. En annan sak vi också kikade väldigt mycket på var felmeddelanden. Vi har haft felhantering och sådant i plattformen förut men ofta var det bara sådär att oj, något gick fel. Och det berättar ju inte så mycket. Så vi försökte också eh, fånga upp mer sådana saker. Och eh, ja men, ge bättre meddelanden så folk förstår vad som pågår. Och se till så att alla kan ta del av det också. Efter vi hade gjort utveckling. Då kunde vi egentligen faktiskt använda detta i ett skarpt case. Så, alltså en riktig butik med en riktig kund. Kund för oss då, inte slutkund. <laughs> um. Så vårt första skarpa case det var en butik som hette Funka Mera. De säljer pedagogiska hjälpmedel och verktyg för att fler människor ska kunna fungera mera i samhället. Det handlar mycket om pedagogiskt material i skolan och sånt för barn med olika funktionsvariationer. Så det var <laughs> väldigt passande första projekt faktiskt. Någonting som vi diskuterade under projektets gång var att... Ja men jag, jag såg när jag skulle återanvända färger från deras gamla butik att dessa inte nådde kontrasterna som eh, kontrastvärden som anses bra för tillgänglighet utan de, de hade... Texten smält in i bakgrunden för mycket. Så efter lite diskussion med Funka Mera så kunde vi komma fram till nya färger, bättre färger som, som fler kanske kan se och, och och som kanske kan öka tillgängligheten så att... Eh, så att vi ändå bevarar den här tillgänglighetsanpassningarna vi hade gjort i vår plattform även ut i ett riktigt projekt. Och för många e-handlare är ju kanske det här med färgerna, det är lite heligt, man ska inte röra dem och man ska inte ändra på dem. Men som tur var för oss så funkar Mera, de, de bryr sig ju verkligen om det här att alla ska vara med och det ska vara tillgängligt. Så de, de var öppna för det och vi kunde ändra på färger utan att det blev några problem. Ja, och framåt slutet utav projektet så gjorde vi något som hette ett lighthouse-test. Lighthouse är ett test som är framtaget utav Google för att mäta fyra olika kategorier på en webbsida. Här på skärmen nu så har vi ett exempel från ett test på en kategorisida. De fyra kategorierna är prestanda, tillgänglighet, bästa metoder och SEO. Så eh, sedan innan hade Funkamera ungefär 55 på, som betyg på tillgänglighet. Efter vi hade genomfört det här projektet så fick de 100 av 100, vilket är högsta betyg. Någonting vi tyckte var väldigt kul. Men det som nästan var ännu roligare var det här att, inte nog med att de fick 100 av 100 på tillgänglighet. De fick 100 av 100 på två till grejer. Och, och prestanda 98, vilket inte heller är dåligt. Så det var som att även om inte det här var målet med deras projekt så var det som att tillgängligheten fick ringa på vattnet. Och det som vi gjorde för att tillgänglighetspassa och, och göra bättre för en viss grupp det, det gjorde det bättre för alla på ett sätt. Uh, och detta kan ju kategoriseras som uh, uh, eller förklaras med the curb cut-effekt. Uh, the curb cut-effekt är namnet på det här fenomenet när man gör en tillgänglighetsanpassning. Eller gör någonting för en viss grupp människor får göra det bättre för dem. Och så leder det till att alla får det bättre. Och exemplet det här är döpt efter är ju det här med trottoarkanter. Det är väldigt svårt att ta sig upp på en trottoar om man sitter i rullstol för att kanten är alldeles för hög. Och det som stadsplanerare har fått göra är ju att man sänker ner trottoarerna i hörnen utav gatorna och skapas som små ramper upp på trottoaren. Och även om det här kanske mest var menat för rullstolsburna till en början så har ju det fått positiva effekter för oss alla. Om man kört barnvagn eller kört en kundvagn eller kanske skatat på trottoaren. Ja, men man vet ju att den är ju ändå ganska uppskattad den här lilla rampen upp. Så... Elspark. Elsparkcykel. <laughs> um, så ja, ja, men det... Det här med lighthouse, att vi fick så bra resultat i det, det kan ju enkelt förklaras med att det är cut-effekt. När man gör någonting för en viss grupp så blir det oftast bättre för alla. Så om vi ska sammanfatta vårt då. Mm. Det vi vill att ni tar med er nu då. Ja men först och främst, det här kanske kommer ta tid det här arbetet. Det är inte något man bara sätter sig ner en kväll och gör liksom, utan man måste ju liksom få med hela företaget på ett sätt. Man kommer säkert ställa sig inför också den här frågan, ska vi renovera eller bygga nytt? Och det kan vara stora projekt och svåra beslut. så Man kanske inte kan ta de besluten heller på en natt sådär. Man får inte glömma bort heller att det är ett pågående arbete. Att man inte glömmer bort det här. Vi måste faktiskt ha en taktik för hur vi upprätthåller tillgängligheten över en tid. Och som det här. Så, som redan tagits upp, att det här är ju faktiskt en, någonting man gör som ett lag nästan. Att man gör det tillsammans med alla på företaget. Man måste göra det tillsammans med sina leverantörer och snacka med dem så att de är med på banan. Och framförallt gör man det ju tillsammans med sina kunder för det är ju för deras skull vi gör detta så att de ska ha det bättre. Och ifall de känner sig hörda och känner att vi lyssnar på dem kommer ju det öka till eh, kundnöjdheten. Precis. Och kanske öka lite konvertering. Ja precis. Precis men inte minst så är det ju också en, en affärsmöjlighet att, att se den, de här förändringarna som en affärsmöjlighet. Att göra det bättre. Och, och jag, jag själv använder copy-paste eh, hela dagen för att det, det gör det enklare. Och det, det är så här jag tror att det kommer se ut på, på hemsidor framöver också. Att Tabben kommer bli mer vanlig oavsett om man har ett funktionshinder eller inte. Eh, så att, det här är en affärsmöjlighet och, och, och inget annat egentligen. Som med det här sagt så får vi tacka så mycket för oss.